du får lägga på först. Nej, du! Du! Nej. Eller! Nej, du! Flytta på dig! Du får, nej, du! Du får lägga på först. Tjena, hey. Jenny! Kom in! Ring dig sen. Puss. Hej, jag heter Måns Möller. Och idag har jag den stora äran att få träffa en riktig expert på laddning. Jenny på Circle K. Hon ska förklara för mig, vad finns det för oskrivna regler när man laddar? Och vad gör man medan man väntar och laddar bilen? Häng med nu! Hej! Hej Måns! Du, ja. Det är viktigt att tänka på att man inte står kvar med bilen vid laddaren när man har laddat klart. För då kan du bli kö. Yes, ja. Yes, absolut. Men det här var inte vem som helst. Det var ju mitt livs kärlek faktiskt. Jasså! Ja. Ja, vad härligt. Ja. Vad heter du? Maria. Ja. Eller Marie. Marianne, något sånt. Ja. Men du, finns det några andra så oskrivna regler som gäller vid laddaren? Alltså jag skulle säga att det är sunt förnuft som gäller. Sunt förnuft, ja. That's my thing. Ja, vad härligt. Yes. Jag såg förut när du kom fram till laddaren att du inte var riktigt förberedd. Du höll på att smsa med mobilen. Ja, men jag hade appen uppe men sen messa hon och då började jag svara lite sådär. Ja, ja, okej. Okay. Men det är bra att starta. Du var ju nykär liksom. Jo, började. Men det var ett tag sedan. Ja. Men, ja. Det är bra att komma igång med laddningen. Absolut. Direkt. Absolut. Ja, men jag fattar, jag fattar. Men du, jag har fler frågor. Då drar vi från laddaren nu och så tar vi dem på station. Ja, det gör vi. Ja, ja, perfekt. Men du Jenny, vi tar ju typ en halvtimme att ladda sin elbil. Det kommer bli mera folk som hänger på stationen framöver. Hur tänker ni kring det där? Jo, men vi vill skapa en ny typ av butiksupplevelse för våra kunder. Speciellt då de som laddar elbil och är här lite längre. Så att den pausen verkligen blir värdefull. Vad ser du för förändringar framför dig då? Ja, men lite av varje. Vi vill kunna erbjuda extra allt. Bredare matutbud, fler sittplatser inne, ute, lekplatser för barnen. Om man har springerbena som vuxen då? Ja, men då får man också leka. Men testa ut i gymmet. Okej. Okay. Ja, testa hundraskården. Det här är ju värsta helhetsupplevelsen. Eller hur? Jag ska ringa min nya donna, du. Hej baby, det är Måns. Nej men du, vi stryker Paris Weekend. Jag har värsta. Man laddar lite, hänger lite. Hundraskård, mat. Circle K. Så vi byter bara. Hallå? Hallå? Nu är det dålig täckning på station. Det får ni fixa. Ja, jag säger till. Ja, fixa det. Bra.